okej. Jag mamma, du vill gärna komma och bjuda på en sexy dans. Det är mer än okej, okej, okej. Är du ordnad i mig, jag så okej. Blir crazy crazy, kommer jag röpa din kropp baby. Yeah, jag diggar till stämningen. Checkar i tjejer med sexiga klänningen. Jag ser att hon är kurvig, fett min. När hon checkar på sin rumpish, hon ser att jag spanar in så hon mer. Det är vad jag vill. Hon kommer mot mig med sina vicken i höften. Vilken helt tjej. Hon bjuder på en dans och får mig typ att falla i trans. Bara fortsätt så, lita nåt, du vet hur det går. Vad vill du ha? Du vill ha det där, ja visst. Yeah, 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 yeah. Okej, okay. Mamma, du får gärna komma och bjuda på en sexy dans. Det är mer än okej, okej, okej. Är du ordnad i mig, jag så okej. Basen pumpar bland alla kvinnor. Mitt i vimlet känner mig knas. Men livet är farligt, så det ska vara. Vad vill du ha? Du